Vinklar är det nästa. Välkommen tillbaka. Eh, vinklar, om du har två linjer och träffas de någonstans i en punkt. Alltså två linjer som träffas i en punkt. Till exempel den här då. Jag har en linje, ett linje där. Eh, en linje menar jag. Och det är hor horisontal. Och det här är vertikal. Träffas de i en punkt där. Och så mäter jag den där eh, vinkeln mellan dem. Eller hur stor är mellan dem. Då pratar man om vinklar. Och vinklar har man hört om varv till exempel. Halv varv, ett varv, en fjärdedel varv. Då pratar man om 360, 180 och 90. Då. Och den här är en beteckning för 90 och 90 heter rätt vinkel. En rätt vinkel markeras med en hake. Eh, ja, jag vet inte, men eh, jag, inte, eh, jag har inte modersmål. Jag svenskar som modersmål så jag vill acceptera den. Men jag skulle säga att för eh, mina elever som in har inte för dig som har inte, i svenska som modersmål också, jag skulle säga att det finns en kvadrat inuti. Så om du förstår ordet kvadrat, så det finns en kvadrat inuti där. Då heter den 90 grader för att beteckna. Spetsig vinkel betyder att du har mindre än 90 grader. Kom ihåg det. Alltså från större än 0 till mindre än 90. Jag brukar skriva det, mina elever har förmåga redan att... Jag brukar skriva på det här sättet. att Min vinkel skriver jag för v, därför att det vinkel, är mindre än 90 men större än 0. Det här är min vinkel, är exakt 90 grader, alltså lika med. Och Trubbig, som ni ser nu, är större än 90 så v, alltså vinkel, är större än 90. Och rak vinkel heter när du har exakt halvvarv, alltså vinkel är lika med exakt halvar 180.